God förmiddag! Jag har faktiskt saknat att vlogga, det har känts tomt på något vis nu när vlogmasen tog slut. Jag bara, men oj vad konstigt det är att det går liksom över en vecka och jag inte laddar upp en vlogg, ingenting. Det är mycket som händer idag. Så nu så ska jag dra ihop, tänkte jag, en liten vlogg idag och kanske imorgon. Nu får jag väl börja med så här flerdagars vloggar. Idag är det söndag, den 3 januari. Jag ska alldeles strax hoppa in i duschen och tvätta håret. Men jag tänkte bara berätta lite tankar och planer som jag har. Kommer ni ihåg att jag hämtade den här stolen begagnad? Tyvärr så hade de målat den stolen med någon typ, alltså väggfärg. Alltså förstår ni, när man målar möbler så här, då måste det ju vara snickerifärg. Målar man med en annan typ av färg, då går den färgen att bara dra av. Det sitter bara som ett skinn liksom över själva produkten. Så jag fick låna en sån här målarskrapa av min pappa. Skrapade hela stolen, sen har jag sandpapprat. Och nu har jag precis målat det andra lagret. Med målarfärgen där som jag hade kvar från när jag målade om mina skåpsluckor här. Så den tyckte jag blev bra, eller ja, det ser ut som att den blir bra. Det är inte riktigt torkat än. Det är ett mission att försöka hålla den här lilla donnan borta. Men så jag tänkte att när jag har målat klart den, då ska jag sätta fast bygeln. Och sen så gör jag mig av med den här. För hon, alltså hon kan ju liksom byta till den här. Och sen så har jag en till fundering. Och det är att jag får ju liksom nästan aldrig besök, om ni förstår. Och helt ärligt så är det så här, Stella fyller ju 1 år nu om bara om 2 veckor typ. Jag funderar på om jag ska offra mitt lilla kryp in till sovrum här inne och göra det till hennes rum. Min mamma berättade att det är ju inte liksom ovanligt om man bor i en liten lägenhet och får barn att man får liksom skaffa tillfälliga lösningar, för det är ju inte för evigt. Jag kommer ju inte bo här för evigt. Om man tänker på, alltså om vi ska liksom get real nu. Jag menar, jag vill ju träffa någon så småningom. Men det är såklart att jag kan ju inte ha någon som sover över här. När, för jag sover ju med Stella i sängen. Och jag tänker ju inte bara, alltså jag kan ju inte ha någon främmande kille sova med oss i sängen bara så här helt plötsligt. Och sen så är det faktiskt lite halvjobbigt att jag inte kan lämna henne i sängen längre stunder. För hon kommer ju ner därifrån. Hon kan krypa över kanten och hon kan rulla över kanten och så. Det skulle vara skönt med typ en spjälsäng. Ja. Och grejen att jag har ju en bäddsoffa. Och mamma sa att, ja men en av hennes kollegor sa att när de var unga och hade barn och bodde i en tvåa bara, så gjorde de så innan de köpte större. Att de gav sovrummet till barnen, liksom så här, så att de fick ett rum. Och sen så sov de på bäddsoffan, för den bädde man ju bara ihop sen om man får besök liksom. Det negativa med det är att om jag har någon här som ska sova över, så finns det ingen extra sovplats. För har någon sovit här, så har jag ju som sagt haft bäddsoffan som, ja men, extra säng. Gör jag mig av med min säng och jag sover i bäddsoffan, då betyder det alltså att man måste dela säng om någon sover över. Och det är det som tar emot lite grann faktiskt. Och jag har ju liksom ingen, alltså det är om man köper kanske en luftmadrass då, som man kan blåsa upp och ha i förvaringen där under soffan. Men sen så tar ju lite emot också, eftersom jag vill ju helst sova med Stella. Det vill jag. Men jag har tänkt på det att nu börjar det liksom gå över mot 50-50. Att det skulle vara skönt att hon sov i en egen säng och jag fick faktiskt sova själv. Jag har funderat på den och sen också, jag vill ju fixa, mysigt att fixa ett barnrum. För tänk då, alltså här får du liksom bara plats. Det här är en 1,60 säng. Det är den som får plats. Man tar in en spjälsäng här och ställer den liksom kanske mot fönstret så att hon kan se ut om jag är där, om jag är där bortdragna eller här längs kanten, så kan man liksom ha, då får det plats en byrå här inne så hon kan ha sina egna kläder. Alla leksaker kan ju då vara här inne, för nu har hon ju som sagt bara sin lilla gömma här, och då skulle jag kunna ha någonting annat där. Ja, men ni fattar. Vad tycker du? Skulle du tycka det var mysigt att få ett eget rum här inne? Okej, okay, du behöver en dreglis. Det här, mina vänner, är
är Stellas födelsedagspresent. Det är tur att du inte fattar någonting. Jag beställde ifrån Babyland. Och jag tror att det är för att det är ju typ som ett syskonbolag, eller inte syskonbolag, men alltså när jag jobbade på Apotea så låg ju Babyland, och alltså när jag började på Apotea, det var ju i början när det bara var alltså typ 20 anställda. Alltså när jag började jobba på Apotea så var det bara 1,5 år gammalt. Jag var där liksom från början, känns det, och då var det ett jättelitet lager, och så var Apotea och Babyland i samma byggnad, så att Apotea och Babyland har ju alltid så här samarbetat, alltså liksom så därför känns det som att man vill beställa därifrån när det kommer till såna här grejer. Det är tur att du inte vet vad det är du ska få här. Då beställde... Oj, jag råkade... Ja, men alltså, det är ingen fara, det gör ingenting. Men jag råkade beställa fel, för jag valde ut tre saker som jag ville att de skulle ha. Men sen så tänkte jag, nej men en av de här sakerna kan mina föräldrar beställa. Då trodde jag att jag tog bort, jag hade beställt en sån här stapelgrej med en pinne i mitten, och sen när det ringar med hål i så ska de trä på ringarna. En sån trodde jag att jag beställde och tog bort stapelkuberna, men tydligen så råkade jag beställa stapelkuberna. Men jag tog såna här. Ni vet, de här är så här kartong typ, och så är det kuber som man kan lägga i dem liksom i varann. Så de ska hon få också. Vänta, nu får inte hon se den här, för då kanske hon blir ledsen. Men så beställde jag faktiskt en sån här. Jag kollar ju efter allting som har med babblarna såklart begagnat, men det ryker ju fort. Det är många som vill ha det. Men en sån här kartongbok, och så titut, eftersom hon tycker om titut. Jo, jag vill bara ge den här till henne nu, men nej, jag ska slå in dem här. Men jag har inget inslagspapper, så jag tänkte ändå gå över till Hornbach, för jag behöver köpa sån här list, gummilist som man sätter under duschväggen, så att det inte rinner ut vatten där, för den är borta på ena sidan. Rinner alltid ut så mycket vatten på golvet. Kolla. Vilka fina. Men gud vad roligt. Åh, jag vill bara att hon ska leka med det här nu. Det här är det som är så positivt med att ha jobbat med barn innan man fick barn. För jag vet vad som går hem. Och såna här byggkuber och en sån där stapelkloss. Alltså barn där runt ett år älskade att leka med det. Bygga upp torn och panga. Åh, vad roligt. Men då ska vi gå och köpa inslagspapper och lite sånt också, för det är helt slut. Jag har listen. Får bara klippa till den själv. Man fick två stycken, kanske jag kan byta ut den andra. Men jag hamnade här på badrumsavdelningen. Alltså, kolla den här. Hur snygg. Alltså, nu vill jag bara flytta till hus. En av mina drömgrejer, det är ju att hitta typ renoveringsprojekt, ett hus, alltså gammalt någonstans, lite halvdant ute på landet, och sen bara fixa till det själv. Det var så himla typiskt, för precis när jag hade tagit den här och skulle gå till kassan och betala, så insåg jag att jag hade inte min plånbok med mig, men som tur var så frågade jag ett par som stod vid kassan om jag kunde swisha dem, och så betalade de, och det gjorde de. Men jag hade ju tänkt att jag skulle gå raka vägen till Willys för att handla presentpapper, så jag kan slå in paketen, och frukost, för jag har liksom ingen frukost, jag behöver lite yoghurt och flingor och sånt där. Men så nu är jag hemma och tänkte bara kasta in den här och hämta plånboken, vart nu den är någonstans. Jag funderar på om jag bara ska gå till Handlan, den här lilla livsaffären som finns här. Nu är vi hemma igen, och jag gick till Handlan, och där hittade jag det här fina presentpappret med guldiga elefanter på. Det var typ det finaste de hade inte så mycket, de har vi inte tagit fram nu efter jul, för ett tag sedan hade de bara julpapper. Så nu kan jag slå in, och så handlar lite yoghurt och så här. Och så tänkte jag så här att jag glömde helt bort att det var lördag igår, så på lördag när det är helg liksom, då brukar jag verkligen köpa någonting gott. Så tänkte jag bara, fan, jag köpte inget gott igår, jag hade inget gott, så då skulle jag unna mig, så köpte jag sån här onyttig så här crunchy, vad heter det, müsli, granola, det är ju väldigt mycket socker i det här. Så tänkte jag, nu ska jag unna mig det. Sen när jag kommer fram till kassan, de som jobbar där är så snälla, och jag hejar alltid på dem, och så börjar han plocka på sig, och jag bara, vad gör du? Han bara, vänta, vänta. Så bara, kolla vad jag fick.
Han bara plockar upp en hel påse med bullar, vinbröd i dess olika former och så jag bara, vad trevligt. Men så kom jag på att jag har faktiskt inte ätit lunch. Hon ska ha mellis. Jag har en matlåda med lax och potatis som jag ska värma. Och sen tänkte jag brygga lite kaffe, äta bulle. Sen ska vi swim paket. Tänk att jag inte får prata med någon annan. This is a good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin. Kolla! Jag ställde dit stolen. Nu fick jag ju ta bort min duk som jag hade där. Men det gör typ inte så mycket för att jag tänkte att när hon ändå byter upp stol så kommer hon ju behöva liksom äta ifrån bordet och då skulle det bara vara jobbigt att ha en duk under. Det skulle den bli väldigt skitig. Men visst blev det bra. Hon fick prova att sitta i den och genast blev hon panga på bordet. Jag tänkte att jag ska skaffa en sån här, ni vet, tallrik med en sån här klickmät. De verkar väldigt bra för att hon, den här lilla fröken, kan inte få mat i en skål eller en tallrik. För det första hon gör, hur många gånger jag säger aja och liksom så här, hon tar tag i kanten och så tar hon upp den så här och bara kollar på den och bara. Så inte än. Jag tänkte om jag skulle, nu när jag ändå håller på, jag ska städa upp här sen. Men jag tänkte nu när jag ändå håller på om jag ska sätta dit den där listen under duschdörren också. Men den behövde man skära till. Jag ska ha 67 cm, de här var en meter. Varför blir golv i badrum så fort snuskiga? Jag tycker, alltså jag städar ju verkligen, städar, dammsuger och alltihopa 2 dagar i veckan typ. Men nej, kolla den här borde jag ju byta ut, fy verkligen. Då ska vi se, den här ska jag då alltså sitta så här. Alltså det här, det fanns ingen sån här när jag flyttade in. Och Stella sitter ju alltid här utanför när jag duschar. Och här kommer ut vatten och så sitter hon och plaskar i det och så blir hon blöt. Så det här var välbehövlig grej faktiskt. Tada! Perfekt! Morgon ifrån den här trötta morsan. Jag kunde inte sova igår. Eller jag kunde inte somna. Och varför kunde jag inte somna? Jo, för att jag började tänka på saker. Inte scenarios, men fakta om saker. Och sen så låg jag och tänkte på en video. Jag kan skriva hennes namn här under, vad hon heter på YouTube. Hennes senaste video, mitt 2020, tror jag att den heter. Jag vet inte varför, men när jag, eller jo, jag vet varför, men när jag tittade på den videon så bara tårade det upp i mina ögon. Och jag, alltså tårarna bara rann sen till slut.
Och det var någonting med den videon. För det första så jobbar hon, alltså hon är utbildad och jobbar med så här film och foto och så. Så hon är så duktig på att göra videos. De är så lugna och avkopplande och bara så här mysiga. Men hon gjorde en tillbakablick på sitt 2020 och sen är det massa filmklipp där i från 2020 och så berättar hon som en liten berättelse typ liksom över det med sin egen röst. Och jag bara insåg när jag satt och tittade på den att det var så fint för att det där är mitt drömliv. Jag blev inte tårögd för att jag vill ha det och för att jag är ledsen. Utan det var bara så fint på något vis, så en fin video. Och jag trodde att ja men oj, jag är så bölig, nu är jag liksom ensam om det här. Och så bläddrade jag ner och kollade kommentarerna. Och då är det så många andra också som har skrivit bara, men gud, jag grät mig igenom hela videon. Ja, det var något speciellt med den videon alltså. Så titta på den, är ett tips. Ja, det var så fint. Vet ni vad jag glömde berätta igår? Jag vann en tävling med Clean Drinks. Clean Drinks är ju som Nocco och Celsius. Ni vet, en så här sockerfri, ja, det är sötningsmedel, men sockerfri läsk med koffein i olika smaker. De hade en tävling att kunde vinna 2 flak valfri Clean. Och vad tror ni det första som hände 1 januari, dagen efter nyår? Då bara, Clean Drink Sports har taggat dig i sin händelse. Jag hade vunnit. Alltså, så jag är så glad. Kommer jag alltså få hemskickat 2 flak med Clean Drinks. Och alltså, jag är så lycklig för jag har varit med i så många tävlingar, men jag har aldrig vunnit någonting. Utan det är verkligen, för mig blev det en sån här, plötsligt så händer det. Ser ni hur det ser ut här? Jag tänker att det här är inte acceptabelt. Så att jag kör en liten clean session nu på morgonkvisten här. Jag ska åka in till Hötorget och lämna blod. Jag blev kallad förra veckan, eller där precis innan jul tror jag att det var. Men då är det ju som sagt så mycket julledigt och stängt och röda dagar och så. Så nu ska jag åka in på drop-in. Min bror passar Stella så länge och jag blir bara borta ett par timmar. Och det känns väldigt bra för jag kollade upp det där med blod, vad det är som behövs, och det är väldigt låg nivå på just blodgrupp 0 blod. Och som jag sa i mina bloggar så är ju blodgrupp 0 en väldigt bra blodgrupp på det sättet att, man kan ge blodgrupp 0 blod till alla andra blodgrupper. Och eftersom jag är blodgrupp 0 så känns det bra att jag får vara med och liksom dra mitt strå till stacken. Så nu åker vi in och lämnar en halv liter blod. Woho! Det här går ju jättebra. Är ni nålrädda så spola förbi lite här då. Men och de tar alltså 4,5 deciliter blod. Och påsen ligger där nere och guppar. Det känns bra.
Blev du känslomässigt rubbad när jag kom hit? Fan. Jag ska visa vad jag valde i min lilla påse här. Alltså det finns så, Adam. Adam, visste du att efter man har gett blod, i alla fall på Hötorget, då fanns det ett helt glasskåp med grejer från de här. Rörstrand, Itala, Arbania och Fiskars. Mm-hmm. Med så här muggar och glas och ljusgrejer och skålar och så. Jag fick lite choklad. Vad står det? Deliciously rich dark chocolate. 70%. Den fick jag. 2. Jaha. Och sen fick jag, man välja, det fanns olika färger. Så då valde jag den här. Fin va? Den var ju fin. Ifrån Rörstrand. Pappa har ju såna här fast mörkgrå kaffekoppar. Men de sa att den här har ju inget öra. De här går till inte att köpa. Utan de här finns bara där på Hötorgets blodcentral. De är de enda som har de här. Så då tänkte jag att du ska samla på med de här. Det är middagsdags. Men det blir pasta. Eller ja, jag äter bara spaghetti. För att jag orkade inte tillaga någonting. Stella äter också spaghetti med lite smör i. Men hon har fått jättemycket riven morot på sidan. Som hon fick äta först medan hon väntade på att pastan koka. Så att det blev lite veganskt idag. Om det blir så här någon gång att de inte äter ordentlig mat, det gör liksom ingenting. Alltså det är ingenting som skadar henne. Och jag menar vanligtvis varje dag så äter hon min hemlagade mat. Och då är det ju, det är köttbullar och potatis och broccoli. Eller det är lax, potatis och ärtor. Det är korvstågan och får ris med majs. Alltså hon får ju i sig. Men idag, pasta morot. Men till lunch fick hon lax och potatis med ärtor. Men gott. Du har faktiskt låtit tallriken vara uppe rätt länge nu. Den tallriken med morötterna, den åkte ner på golvet direkt. Var du hungrig? Jag som städade för några timmar sedan. Jag har satt mig ner vid datorn nu för att, så här är det. Ni som har följt mig ett tag, ni vet vad det är jag pratar om. Men ni som är nya här, eller inte vet vad det är jag pratar om, så är det så att precis på andra sidan vägen där jag bor, så håller de på att bygga en förskola. Aj. Förstår ni vad skönt? Att det kommer ta mig 5 minuter att lämna henne på förskolan på morgnarna. För jag pratar bokstavligt talat om en 30 sekunders promenad till förskolan. Men den har ju hållit på att byggas nu ända sedan jag flyttade hit. Men nu mejlade jag dem och frågade, för nu ser det ut som att den håller på att börja bli ganska klar. Så då mejlade jag och frågade om man kan ställa sig i kö till den nu. För förut kunde man inte det, för det var för tidigt liksom. Och jag har ju ställt henne från med 1 mars. Men, och nu fick jag svar ifrån Sundbyberg kommun, eller ja. Att ja, man kan ställa sig i kö till den. Och jag behåller alltså min köplats. Och jag har ju stått då i kö, kommer jag ha stått i typ 1 år. Alltså för jag ställde ju henne i kö när hon var 3 månader, april 2020. Så då behåller jag alltså min plats i kön. Och det känns väldigt bra, som hon inte börjar om på noll liksom. Så förhoppningsvis så har hon en jävligt bra chans på att få komma in där. Och det skulle förändra så himla mycket. Då kommer jag få i och för sig behöva vara hemma i en månad till. Men det får lösa sig på annat sätt. Yes. Jag flyttar på dig. Åh. Ah. Jag måste lyfta upp soffan. Jag måste ta ut ett nytt täcke, för jag skulle byta blöja på Stella här om natten, och mitt i blöjbytet så liksom somnade jag. Så hon sov utan blöja och kissade ju då såklart. Så jag har ju madrassskydd, så det är ingen fara. Det tvättar jag nu, men det kom kiss på täcket, så det har jag också tvättat. Så du måste lyfta upp ett extra täcke. Mamma måste ta upp ett extra täcke. Kolla, nu ska jag lyfta här. Åh. Ja. Så. Nu är det dags för kuddkrig! Ja. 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 Åh. Ja. Åh. Åh.
Nu kommer jag. Gjorde ordning en sån här nu med citronvatten. För jag kom på att jag har fan inte druckit vatten sen jag kom hem ifrån blodgivningen. Det är viktigt att man dricker i alla fall. Hörrni, jag ska läsa lite bok med den här. Jag har bara hållit på och städat och flängt runt idag. Och jag har liksom inte, alltså typ umgåtts med henne känns det som idag. Så nu ska vi bara sitta och läsa lite bok och så här. Hon ska sova om ungefär en timme. Och så uppmanar jag er verkligen allihopa till att gå och lämna blod. Om ni har möjligheten till det. För att det är ju som de sa. Jag vet inte, jag kanske har nämnt det här förut. Men varför jag inte kom på att man har lämnat blod förut. Det är för att jag har liksom inte tänkt på att blod är ju inte någonting som vi beställer utomlands typ. Eller liksom någonting som man skapar i en industrisal, alltså det är ju liksom någonting, blod finns bara för att människor går och lämnar blod. Hon sa på förlossningskursen, jag var på en förlossningskurs innan Stella föddes, så sa hon att om en vän till dig eller du eller någon i din familj eller ditt barn är med i en olycka och behöver blod, då är det ju såklart att det är såklart att man tycker att det ska finnas blod. Blod måste ju bara finnas. Så att man kan rädda någon som håller på att dö. Och jag har liksom inte tänkt på det förut. Att, men det är ju för att folk går och ger blod så här. Som det finns blod. Så gå och gör det tycker jag. Men tack så mycket för att ni har hängt med oss idag. Och så. Vill du smaka? Så ses vi i min nästa video. Bye!